Så vilka är de allra största riskerna? Det finns flera kandidater. Den här har vi varit bekanta med i 70 år. Vi har levt under kärnvapenhot. Det var många som drog en lättnadens suck när Sovjetunionen föll för sådär 25 år sedan. Men faran är inte över. Och det är också så att det har varit nära flera gånger. Så att Kennedy spelade ett högt spel i samband med Kubakrisen 1963. Ja. Och det var har funnits ett antal tekniska incidenter också. Den här bilden blev inte så bra, men jag ska berätta vad det står. Det här är Stanislav Petrov, en sovjetisk flygofficer, som den 26 september 1983 fick larm på sin dator om inkommande amerikanska kärnvapenmissiler. Och han bedömde, bland annat för att det bara var 5 stycken istället för 1000 eller så som man hade kunnat vänta sig om det var riktigt allvar, så gjorde han självsvåldigt bedömningen att det här är nog ett falskt larm, och han avstod från att rapportera det uppåt. Och det är möjligt att om han inte hade tagit det beslutet så hade vi inte stått här idag. Det finns ett antal andra sådana incidenter, så att vi har haft lite tur på vägen. Vi har också klimatfrågan som var uppe igår, där tillförseln av växthusgaser till atmosfären, koldioxidhalten ackumuleras, vilket kan ge en farlig uppvärmning. Troligtvis inte till den nivå där det hela eskalerar mot ett... Man talade för 5-10 år sedan om att en avlägsen möjlighet att det skulle kunna gå så långt att haven kokar bort och vi går över i ett venusliknande tillstånd. Men det verkar inte troligt, utan om det ska gå riktigt, riktigt åt helvete på grund av klimatfrågan, så är det antagligen på grund av indirekta effekter. Att vi får miljarder klimatflyktingar, vilket skapar sociala spänningar och så vidare. Och så kanske man hamnar tillbaka i det här läget då, möjligen. Så det här är väl de två stora risker som är tydligast på kartan i det allmänna medvetandet. Men det finns en uppsättning andra. Och det här är en som de flesta hört talas om, men kanske tror att det bara är science fiction och ingenting att bry sig om. Och jag kan väl säga så här, att den Rise of the Machines som det framställs i Terminator-filmerna, det är ett mäkta orealistiskt scenario. Även om vi bortser från de tidsresor som de gör i filmerna, så är det fortfarande orealistiskt. Det orealistiska med dem är att maskinerna når en sån nivå så att de nästan förmår utrota mänskligheten, men inte riktigt. De teoretiker som tittar på de här möjligheterna gör den bedömningen att det är mycket osannolikt att maskinernas förmåga ska stanna på precis den nivån. Utan om de tar över och om de bestämmer sig för att göra slut på oss, så kommer de att göra det. Så här skrev man på kartor för när världen inte var lika välutforskad som den är idag. Här var okända områden. Så skriver man, då vet man ju inte riktigt vad som finns där, och för säkerhets skull så formulerar man ett varningens ord om att här kan finnas drakar och vad som helst. Och jag tycker att det här är en bra symbol för det framtidslandskap som vi har, det teknologiska och andra landskap som vi har framför oss i ett 100-årsperspektiv eller så. Så att jag har valt att ta det som den preliminära titeln på en bok jag håller på och skriver, där jag tar upp
frågor om vart vetenskapen och teknikutvecklingen kan komma och föra oss. Och det här finns både enorma möjligheter men också mycket, mycket stora risker. Så det här är bara en lista då över kapitlen. Och det finns kapitel 2 här då behandlar bland annat klimatfrågan. Sen har vi frågan om hur... det finns en hel uppsättning olika tekniker, farmakologiska, genetiska och human brain interfaces och där för att boosta våra egna, den mänskliga naturen och våra kognitiva förmågor och så vidare. Och så finns det här då med om datorerna möjligen kan komma att ta över. Nanoteknologin har enorma möjligheter i form av, det finns någon som talar om att det kommer att revolutionera vårt tillverkningssystem fullständigt, så att man kommer att alla kommer att ha en 3D-printer hemma, och om man vill ha en smörgås så printar man ut den, och om man vill ha ett par joggingskor så printar man ut dem och så vidare, så att all tillverkning blir lokaliserad, och det handlar bara om att distribuera råvarorna, i princip grundämnen till det här, plus datafiler då som specificerar de här varorna. Det är ganska långt fram i tiden om man inte ser de här patetiska små plastfigurerna som 3D-printrarna idag gör, men det kan vara på väg. Sen fortsätter what is science? No, och så den här frågan då om risken för utplåning som kommer från flera olika teknologier, och så frågan om huruvida vi kan ta steget ut i rymden. Och så avslutar jag med att betona att framtiden är inte ristad i sten, och vi har ett antal viktiga val, svåra och viktiga val framför oss. Ja, det här med risken för utplåning. Då vill jag citera en enkätundersökning som gjordes 2008. Bland futurologer som var specialiserade på global risk, och de ombads då uppskatta sannolikheten att mänskligheten utplånas senast vid slutet av innevarande århundrade. Och medianskattningen där utav den sannolikheten blev 19%. Det här är en siffra som man naturligtvis ska ta med en jättestor nypa salt. Det är ingen av de här forskarna som har någon formell statistisk bayesiansk metodologi för att beräkna den här sannolikheten, utan det är subjektiva sannolikheter baserat på massor av olika överväganden som de jämkar samman i sitt huvud. Men det är ändå en varningssignal här. De skulle inte svara 19% och siffror där omkring om de inte bedömde att det faktiskt fanns en högst väsentlig risk att det går alldeles åt pipan. Sen är det intressant att titta på vilka de specifika faror är som summerar sig till de här 19%. Och då, om man tänker på, det finns ett antal naturliga fenomen som asteroidnedslag. Och vi har på senare tid lärt oss att om supervulkaner också, som är mycket, mycket större vulkaner än de vi har sett i historisk tid, men som har förekommit i förhistorisk tid. Och som spyr ur sig så mycket stoft så att det uppstår något liknande en atomvinter efter ett sådant utbrott. Sådana saker kan hända, och de kommer att hända om man tittar i tidsperspektiven årmiljoner, så att förr eller senare, om vi ska leva och frodas under sådana tidsperspektiv, så måste vi göra någonting åt det här. Men om man tittar i ett 100-årsperspektiv så blir de farorna, asteroidfaror och liknande, helt försumbara jämfört med de risker som kommer från oss själva och våra teknologier. Jag är matematisk statistiker, och vi statistiker är bland annat experter på att uppskatta risker. Men för att kunna göra någonting så måste vi ha data. I många fall har vi massor av data, så att om jag får data för trafikolyckor under de senaste åren, vi talar om globala siffror här,
så kan jag med hygglig noggrannhet tala om hur många människor som kommer att dö i trafikolyckor under nästa år. Det beror på att det är små händelser som sker ständigt världen över, så vi får massor av data. När vi istället talar om mycket ovanliga händelser med enorma konsekvenser, då har vi inte de här datamängderna. Och mycket av det jag talar om här idag är saker som aldrig har hänt. Men att någonting aldrig har hänt betyder inte att det har sannolikhet noll. Det kan i själva verket ha väldigt hög sannolikhet. Och en specifik fråga som vi inte vet svaret på, eller ens exakt hur vi ska definiera sannolikheten korrekt, det är den om vad är egentligen, hur mycket tur har vi haft som har klarat de här 70 åren med kärnvapen utan att utsätta oss själva för globalt kärnvapenkrig. Vad är sannolikheten att vi skulle ha, vad var sannolikheten att vi skulle ta oss dit där vi är nu? Här är en bok av en av mina favoritförfattare, Steven Pinker, som kom för några år sedan, The Better Angels of Our Nature, Why Violence Has Declined, där han då visar på en rad olika trender i samhället, där till exempel mordfrekvens går ner, och han tittar på olika tidsskalor och sådär, och alla de här trenderna är väldigt, väldigt uppmuntrande, och han pekar då på den västerländska civilisationen och vårt tänkande om mänskliga rättigheter och hur våra varma cirklar och sådär utvidgas, den solidaritet som vi tidigare på förhistorisk tid kanske bara kände för den egna stammen har utvecklats steg efter steg till nationalstaten, och nu kanske vi är mogna och känna samma samhörighet med hela världen. Och han pekar på andra trender så här, och det här summerar sig då till hans bedömning att genomsnittsmänniskan idag löper mindre risk att dö i våld idag än någonsin tidigare genom historien och förhistorien. Och en poäng jag vill göra här är att vi vet inte om han har rätt eller fel i detta. Det är extremt svårt att statistiskt avgöra huruvida det här är rätt eller fel. Därför att den här risken att bli nedklubbad på gatan utanför hemmet och så vidare. Sådana små saker, det har blivit mycket osannolikare. Men sannolikheten att dö i kärnvapenkrig, ja, vi vet inte den. Den kanske kompenserar för detta. Statistiskt kan man se det som att de här små våldshändelserna, där finns det en stora talens lag som hjälper statistiken att saker och ting jämnar ut sig, och man får ganska bra skattningar. Men när det gäller såna här globala katastrofer som globalt kärnvapenkrig, så alla ni här och jag och folk i Australien och Indien och överallt, vi är så starkt korrelerade med avseende på huruvida vi dör i kärnvapenkrig. Så att vi klarar inte med primitiva statistiska metoder i alla fall att skatta det här. Så vi vet inte. Här har vi en annan favoritförfattare, Derek Parfit. Jag tror jag ska skippa förbi det här. Han har en poäng här bara om att utplåning av mänskligheten har mycket, mycket större konsekvenser än bara de människor som dör här och nu. Utan alla framtida, potentiella framtida generationer försvinner också. Hela potentialen för en blomstrande framtid. Vi behöver hantera alla de stora riskerna från nya teknologier. Och det finns en uppsättning sådana. Syntetisk biologi är en, där konstruktion av nya virus är mycket, mycket farligt. Särskilt som om den här kunskapen blir allmänt spridd och inte bara är en kunskap hos ett fåtal forskargrupper på de större universiteten. Det kan hända liknande saker med nanoteknologi. Självreproducerande nanorobotar kan komma och äta upp hela biosfären om det vill sig väldigt illa. Jag ska inte prata om nanorobotarna här då, utan om de lite större robotarna som bär på artificiell intelligens. Huruvida då det här
något som liknar Terminator-scenariot kan komma att inträffa. Ja. Först och främst, för att det där ska hända, så behövs det ett genombrott inom artificiell intelligens. Här har vi då en typisk AI-skeptiker som sitter och antecknar saker som skiljer människan från maskinen. Massa saker som vi kan göra som inte maskinen kan. Och bara en människa kan recensera en film. Bara människor har sunt förnuft och så vidare. Men han har fullt upp och skriva upp de här sakerna och sätta upp dem på väggen i samma takt som han är tvungen att riva ner dem. Därför att den ena grejen efter den andra, improvisera jazz, guida en missil, känna igen ansikten och så vidare. Klarar datorerna nu över. Och den här bilden är nästan 10 år gammal. Och den är redan inaktuell, så att till exempel den här Only humans can drive cars stämmer inte längre. Nu är det möjligt att den här idén att datorerna ska uppnå mänsklig intelligens genom att ackumulera alla de här olika separata förmågorna, att det plötsligt ska leda till någon intelligens på mänsklig nivå eller högre. Den är kanske för naiv. De flesta tänkare på området tror att det behövs någon mer systematisk generell intelligens som vi inte vet idag hur vi ska utforma. Men det är ett aktivt forskningsområde, därför att de ekonomiska vinsterna, om man lyckas klara en sån teknologi, är potentiellt enorma. Så det finns ett stort intresse för frågan. Vi får se hur det går. Det finns ett antal personer. Jag kan inte argumentera för att den här risken är verklig i detalj, så att jag ska köra lite så här proof by authority och nämna ett antal tänkare då som har varnat för en sån här utveckling. Känner ni igen den här personen? Alan Turing, den moderna datalogins fader och möjligen också den person som gjorde mest för en lycklig utgång av andra världskriget genom sitt arbete med att knäcka tyskarnas hemliga koder. Men hans allra största intellektuella insats var när han la grunden då för den moderna datorn. Och han hade senare ett par mer filosofiska uppsatser där han diskuterade framtiden. Och så här sa han 1951, bara året innan han dog. Nej, förlåt, han dog 54, så det här var några år innan. Han pressades till självmord av ett barbariskt brittiskt rättssystem som tvingade honom till en förnedrande hormonbehandling på grund av hans kriminella homosexualitet. Så här sa han i alla fall 1951. My contention is that machines can be constructed which will simulate the behavior of the human mind very closely. Alltså, och det verkar troligt att så snart maskinerna kan tänka, så kommer det att dra igång en mycket snabb utveckling där de drar ifrån our feeble powers. Och maskinerna skulle inte dö, och de skulle ha förmågan att konversera med varandra för att skärpa sina sinnen. Och så säger han att vid något tidpunkt så borde vi därför vänta oss att maskinerna tar över kontrollen. Det här är Jack Good som arbetade tillsammans med Alan Turing i Bletchley Park under andra världskriget med det här kodknäckararbetet, matematiker. Han fortsatte att tänka på de här AI-futurologiska problemen, och han beskrev mekanismen som skulle kunna ge en väldigt snabb utveckling här. Han pratar om en ultraintelligent maskin, en maskin som är vassare än oss vad gäller alla intellektuella aktiviteter. Och eftersom designen av en sån maskin är en av de här intellektuella aktiviteterna, så kommer den att kunna designa ännu bättre maskiner. Och så säger han att this would unquestionably be an intelligence explosion. Man får den feedbackmekanismen så. Exakt hur fort det här går har debatterats, så ordet unquestionably
är lite överdrivet här skulle jag vilja säga. Men det är en definitiv möjlighet att vi blir kraftigt akterseglade på kort tid. Och så säger han att den första ultraintelligenta maskinen är den sista uppfinning som mänskligheten någonsin behöver göra. Och så kan man fundera då, vad ska vi syssla med sen då? Den här personen känner igen i alla fall Stephen Hawking. Han skrev så sent som i somras att whereas the short term impact of AI depends on who controls it. Och då tänker han på de här drönarna som Obama använder i Afghanistan och sån utveckling. Men på längre sikt, the long term impact depends on whether it can be controlled at all. It's tempting to dismiss the notion of highly intelligent machines as mere science fiction. But this would be a mistake and potentially our worst mistake in history. Så bara för att illustrera det här med hur fort det kan tänkas gå. Ni känner det kanske till Moores lag, om inte så. Det är alltså en beskrivning av den mycket imponerande exponentiella hårdvaruutvecklingen vad gäller alla möjliga sorters hårdvaruprestanda hos datorerna, hur fort de går, hur många transistorer man kan tränga upp på ett chip, hur mycket beräkningskapacitet man kan köpa för $1,000 och så vidare. Alla följer samma exponentiella utveckling med en fördubblingstid på mellan 18 och 24 månader. Och det är klart att det här är ingen lag, naturlag, utan det är en kurvanpassning och vi vet inte vad som kommer hända med det i framtiden. Men jag vill visa en liten uträkning som om man antar att Moores lag fortsätter så kan man då härleda en intelligens. Det finns andra antaganden här och det här kan det bör ifrågasättas. Jag ska göra det strax. Men idén är följande. Vad händer när världens bästa datorkonstruktör själv är en dator? Ja, då börjar man med en om den når upp på människonivå så kommer det att ta, om vi säger att fördubblingstiden för datorhastigheten är 24 månader, det vill säga 2 år, så kommer den att hålla på i 2 år tills den har kommit på en dubbel så snabb maskin. Det svarar mot en objektiv tid på 2 år. Men sen, när den då har gjort sig själv dubbelt så snabb, så behöver den bara 2 subjektiva år för att ytterligare göra sig dubbelt så snabb. Och 2 subjektiva år för den här varelsen, det är objektivt bara 1 år, alltså med de klockor som vi har. Och när han har klarat det så kommer nästa fördubbling att ske efter 6 månader, nästa efter 3 månader och så vidare. Och vi ser här att efter totalt 4 år så har det skett ett oändligt antal fördubblingar. Och vi har en dator då med oändlig hastighet. Och som kan räkna ut vad som helst. Det här kommer naturligtvis inte att hända av alla möjliga skäl. Det finns ingen anledning att tro att Moores lag kommer att hålla på i evighet. Det kommer att finnas fysikaliska begränsningar till slut. Det är också så att när man har kommit ner några iterationer på den här så är det kanske inte den här subjektiva tiden som blir den relevanta. Alltså datorkonstruktörens tid för att tänka ut bättre datorer. Det kanske inte det. Det kanske är logistiska faktorer som kommer in istället. Om att transportera material till nya datorfabriksanläggningar och så vidare. Och det är inte uppenbart att det kan accelerera på riktigt samma sätt. Så det här ska inte alls tas bokstavligt. Dessutom är det så, tror jag i alla fall, att det inte är i första hand hårdvaran som är flaskhalsen i den här utvecklingen, utan snarare mjukvara. Men det finns argument på det området också om att det kan gå fort. Men se det här som en illustration om att när den här feedbacken kommer igång så kan drastiska saker hända ganska fort. Det har skrivits ett stort antal böcker på det här området. Mest känd är kanske Ray Kurzweils bok The Singularity is Near, där han sticker ut hakan och säger att det här kommer att hända år 2045. Det menar jag är alldeles omdömeslöst att ange en tidtabell på det här viset. Jag skulle inte våga säga vilket av årtalen 2030 eller 2200 som är mer sannolikt. Om det överhuvudtaget kan hända, det vet vi faktiskt fortfarande inte.
fler böcker på det här området. Läsvärda allihopa. Och kanske den allra bästa boken är den som kom i somras av den svenskfödde Oxford-filosofen Nick Bostrom. Som hans bok Superintelligence, där han betonar farorna med det här. Och det är lite grann i kontrast mot Kurzweil, som är lite mer av en evangelist och berättar hur underbart allting kommer att bli när datorerna kan ge oss allt vi någonsin önskar i den här världen eller i virtuella världar. Bostrom fokuserar mer på riskerna. Ja. Då kan man, alltså det finns ett antal frågor man kritiskt bör ställa här. En är, varför skulle en superintelligent AI prioritera projektet att göra ännu bättre AI? Har de inget bättre för sig? Och varför skulle de slå till mot oss människor? Behöver man utgå från att de kommer att vara onda? Ja, den senare frågan är, där är ingenting skrivet i sten. Men vad gäller den första frågan, då kan man gå till en teori som Nick Bostrom, en av upphovsmännen till, och datalogen Steve Omohund, den andra upphovsmannen. En teori för drivkrafter hos såna här intelligenta AI-varelser. Och den bygger på att man skiljer mellan ultimata och instrumentella drivkrafter. Ultimata, det är det vi verkligen slutligen vill uppnå. Och sen har vi en massa instrumentella drivkrafter som finns med som medel för att nå de här ultimata sakerna. Och deras ortogonalitetstes säger att nästan vilken som helst ultimat drivkraft är förenlig med godtycklig intelligensnivå. Det är inte så att om man når en viss intelligensnivå så kommer man automatiskt att vilja uppnå vissa saker. Däremot på nivån instrumentell konvergens så finns det en uppsättning instrumentella drivkrafter som gynnar de här ultimata intressena nästan oavsett vilka den här ultimata drivkraften är. Och hit hör saker som självförsvar. Ibland pratas om att det är ingen fara för vi kan alltid dra ur sladden. Men vi kan vänta oss att den här superintelligenta maskinen faktiskt inte kommer att vilja ha sin sladd urdragen. Och vi kan inte ta för givet att vi kan vinna den striden mot någon som kanske är 1000 gånger smartare än vad vi är. Självförsvar, resursanskaffning, kognitiv självförbättring och bevarande av ultimat drivkraft. Alla de är saker som gynnar den här vilken ultimat drivkraft man nu har valt. Och det här kan då skapa aggressiva beteenden hos maskiner som har till synes harmlösa drivkrafter. Om den här intelligensexplosionen uppstår till exempel från en gemfabrik där fabrikanterna har tänkt att nu ska vi automatisera hela tillverkningen genom att skapa en generell AI som kan sköta hela gemtillverkningen och har som mål att maximera antalet gem i världen. Om det här då leder till den här intelligensexplosionen så finns en risk att vi kommer att se hela vårt solsystem förvandlat till en grotesk hög med gem. Och på vägen dit så kommer vi naturligtvis att försöka stoppa den här maskinen. Men eftersom den är intelligentare än vad vi är så kommer den tack vare de här instrumentella drivkrafterna då att förutse våra planer och kanske för säkerhets skull göra som en av sina första åtgärder då, att utplåna oss. Så att inte vi ska hindra den här underbara gemfabriken som den tänker sig. Men det här är ett område där jag absolut inte vill tala om att jag vet hur det kommer att gå och vad som kommer att hända och vilka som är de absolut största riskerna eller så. Så att det krävs ett visst mått av ödmjukhet, och då vill jag ge näst sista ordet här till Nassim Nicholas Taleb från hans bok The Black Swan från 2007. Där han säger, ber oss tänka oss att vi är en historisk tänkare på stenåldern, och chefen kallar in och säger att skriv här en rapport om vad som kommer att vara viktigast att tänka på i framtiden och tekniska utvecklingar och sådär. Så måste du förutse uppfinnandet av hjulet. Annars kommer din rapport att totalt missa hela utvecklingen. Men om du kan förutse uppfinnandet av hjulet, då har du praktiskt taget redan uppfunnit det.
så du vet redan hur man bygger ett hjul, så du är redan på gång. En fundamental svårighet i förutseendet av prediktion utav fortsatt teknisk utveckling. Så det här är ett jättesvårt område, men jag menar att oavsett svårighetsgraden så behöver vi, med tanke på vad som står på spel, försöka agera med så mycket förutseende vi kan. Och med det tackar jag för er uppmärksamhet.